det var ju väldigt synd att jag hamnade här. Kommer du från stenåldern kan det vara svårt att fatta hur allting funkar här. När jag vaknade i morse åt jag halva den här. Det kan vara någonting man ska ha på sin fot, eller någon slags mussa när det är varmt. Jag satte den här i mitt skägg igår, för jag vet inte var den ska vara någonstans. Vad är det? Och vad är det att leva här? Det verkar skitsvårt. Vad är det? Kan detta vara något att klia med? Kanske ska jag ha den och sova på. Allt är så konstigt kan ej förstå, men när jag försöker fråga så springer folk. Vi snälla och hjälp så jag gör rätt. Jag använder denna till att göra eld, men ingen har kommit och sagt till mig om jag gör rätt. Gör jag rätt om jag gör så? Snälla någon, snälla svara. En platt nöt, liten lunch med mystisk lukt och en boll som jag kastar riktigt hårt iväg, men den funkar bara en enda gång. Om jag bara vet att hur skulle allt vara mycket enklare. Vad är det? Och vad är det? Jag fattar ej. Jag måste hemåt. Vad är det? Jag ger upp. Det är för svårt. Kan ej förstå. Åker hem. Nyser nu. Natta!